Det finns bara en sak att prata om ikväll. Extravalet. Tack så mycket. Välkomna till debatt denna vecka när svensk politik skakas i sina grundvalar. För vi går mot ett nyval. Regeringen har ju gett upp efter nederlaget med budgeten. Och ja, valrörelsen drar väl igång nu igen då. Hur känns det, Nathalie? Det känns väl inte så bra. Det känns inte bra? Nej, de har ju liksom... Det var ju val inte för så länge sedan och nu har de börjat bråka och leker. Det är ju sandlådenivå på det hela. För du var ju med i våra valprogram härifrån Göteborg. Du var soffliggaren som aldrig hade röstat. Mm. Men sen slutade programserien med att du ändå tog dig till vallokalen. Ja, jag gjorde ju det. Men det blir inte nu. Jag kommer inte gå och rösta nu igen. Varför inte då? Därför att jag hade redan dåligt förtroende för politikerna. Och det här har ju inte precis gjort det bättre. Och jag vet det är många som sitter i samma sits som jag som inte tänker gå och rösta. För de tycker det är löjligt att de inte kan prata med varandra och agera som vuxna. Så... Okej, okay. Så du har tappat detta då. Jag tänker en som har varit med längre, Stig-Åke. Ja. Också väljare, är du lika besviken och skeptisk till det här nyvalet som Nathalie? Nej, inte nu längre. Jag har blivit positivt inställd till nyvalet. För min förhoppning är, och det vill understryka, jag tror många gamla socialdemokrater som jag är. Du är socialdemokrat, ja. De är väldigt överens med mig att vi ska inte samarbeta med Miljöpartiet. Hade vi varit själva så hade vi klarat den här situationen. Jag är alldeles övertygad om det. Och jag är speciellt förbaskad på, om man får uttrycka mig lite mild på, att man slösar 4 miljoner kronor om dagen fram till maj månad efter överenskommelsen med Miljöpartiet som har 6,9%. På vad då, ursäkta, nu måste du säga, på, vad är det? Förbifart Stockholm. Jaha, okej. Okay. Det kostar alltså 4 miljoner kronor om dagen. Det vi återkommer till det där samarbetet med Miljöpartiet, men du ser detta som en ny chans då att... Ja, rösta absolut. Fram en annan majoritet. Jajamän, nu kommer sossarna. Okej, vi tar in fler väljare. Dana, hur känns ett nyval för dig? Vem som bär ansvaret för det här nyvalet beror nog på vem man frågar vilken partitillhörighet den här personen har. Men vad jag tror jag och många väljare med mig också som företrädare från civilsamhället tycker är att som kollektiv har riksdagen verkligen inte påvisat att de är värda sitt förtroende som har fått av svenska folket. Man har lagt ansvar på oss väljare att göra ett nytt beslut och vi har redan gjort ett beslut 2014. Du tycker de borde ha kunnat sköta det utan att dra ner igen? Jag tycker att det finns, man kan sparka åt både höger och vänster, både åt alliansens håll och åt regeringens håll. Och jag håller med dig när du säger om att Socialdemokraterna nog hade klart sig bättre när man fick hela handen från alliansen om man hade avgått, vänt sig mot talmannen och sagt att vi vill ha uppdrag att skapa en ny regering. Det är några väljarröster då om det här nyvalet, Stig-Björn Ljunggren. Om, det här är ju dina vatten som statsvetare, socialdemokrat också för den delen. Ja, är jag förvånad? Om du är förvånad över att det har blivit nyval? Ja, eller nej, över rösterna här. Ja, nej. Det kanske du inte är. Nej, det är inte ett dugg. Så här kommer det nog låta nu hos rätt många. Och de som inte vill gå och rösta har fått en bra ursäkt. Det har de inte haft tidigare. Mm. Nu har de det. Men du, om man ska säga, hur speciell är den här situationen? Ett nyval i Sverige? Ja, alltså på ett sätt är den speciell, på ett annat sätt inte. Vi har haft rätt många nyval och vi lägger in dessutom folkomröstningar i det som också är ett, så att säga, utslag av en politisk kris när det vanliga maskineriet inte kan leverera. Så hade vi ju en 1887, 1914... Men nu är du inne på folkomröstningar 22, i sakfrågorna. Vi hade 57, okay. 58 och bla bla bla, så fram i EU och sådär. Och så har vi nu den här extravalet. Okej, okay. Men jag också... Det som är den stora skillnaden. Alltså att det ibland blir knas att man är tvungen att vända sig till folket en gång till. Det är inte så konstigt. Det som är den stora skillnaden på den här politiska krisen och extravalet. En fundamental skillnad jämfört med de andra är att det inte handlar om politik. Alltså alla de 1887 som ni skrattade åt, en stor händelse i svensk politisk historia. Guldstriden. Vi levde med det kanske 100 år efter. Definierade... Vad handlar det om nu då, menar du? Ingenting. Men kärnkraften... Oj, nu är det många som säger emot. Nu, det som händer nu, det är ungefär som ett rattfyllo som har kört i diket.
och ska försöka hitta på en ursäkt varför det blir så här. Så nu kommer det egentligen handlar om invandring, egentligen handlar om det ena eller det andra. Nu kommer det alltså de politiska entreprenörerna försöka fylla den här som beskrivs här som en slags katastrof med någon slags innehåll. Men i grunden så är det ju, vi vet inte riktigt hur vi ska rösta ihop en budget. Okej. Okay. Ja. Du har redan fått en del som säger emot och vi ska släppa in dem snart. Men jag läste också på lite grann om den historiska bilden här. Och senast en regering inte fick igenom ett stort paket i riksdagen, det var 1990. När Vänsterpartiet gick emot det socialdemokratiska krispaketet. Och Ingvar Carlsson som var statsminister avgick. Men det blev inget nyval. För efter lite förhandlingsrunder i riksdagen så återuppstod regeringen Carlsson och kunde regera vidare. Men ska vi hitta ett verkligt nyval i svensk politik, då måste vi backa mer än 50 år. 1957 hoppade Bondeförbundet, som numera heter Centerpartiet, av sitt samarbete med Socialdemokraterna. Det var ett bråk om pensionerna och statsminister, det var Tage Erlander. Hans excellens, herr statsministern. Kungl. Majestät har funnit gott att jämlikt paragraf 108 regeringsformen samt paragraferna 3 och 5 riksdagsordningen med upplösande av riksdagen förordna om nya val i hela riket till riksdagens andra kammare. Ja, det här visade sig vara ett smart drag av Tage Erlander. Han vann röster på det här nyvalet och jag tänker Anders Lindberg, tror du att Stefan Löfven kommer att ha samma flyt? Jag ska svara jättetråkigt, jag tror det beror på. Blir det en valrörelse som handlar om höger och vänster, som till skillnad från det som Stigbjörn Ljunggren sa, så finns det två budgetar mot varandra. Det finns två tydliga regeringsalternativ. Ett högeralternativ och Miljöpartiet och Socialdemokraterna som har en tydlig budget, vilket de inte hade innan valet. Om det blir ett val mellan dem, alltså en konflikt mellan höger och vänster, traditionell svensk politik, då tror jag Socialdemokraterna gynnas av det. Jag tror också Alliansen gynnas av det. Om alla försöker samla sig i mitten igen, det som alltså hände i valet 2014, då tror jag att Sverigedemokraterna gynnas. Och problemet som har uppstått, det är ju att vi har nu ett rasistiskt parti i Sveriges riksdag. De har gjort någon slags teater av detta, någon slags clowneri av den här riksdagsordningen vi har. Och då kommer det problemet att återuppstå dagen efter nästa val. Därför att om alla samlas i mitten, Sverigedemokraterna blir ungefär lika stora nu eller kanske går upp ett par procent, då kommer ju allihopa här och vakna den 23 mars med exakt samma resultat i riksdagen som vi har idag. Och det tror jag vore väldigt, väldigt illa. Så att... I det du sa där så fanns det ju en anklagelse, får man säga, mot Richard Jomshof, clowneri. Absolut inte. Vi tar det här på absolut största allvar. Vad det handlar om det är att vi är Sveriges tredje största parti. Vi har mer än 800 000 väljare i ryggen. Och så har vi en statsminister som på fullt allvar säger att han vägrar prata med detta parti, tredje största parti. Det är ingen acceptabel ordning. Det enda vi vill det är att man ska se oss, man ska respektera oss, man ska samtala med oss. På samma sätt som att jag och mitt parti kan tänka oss att samtala med vilket annat parti i Sveriges riksdag. Alltså grundläggande demokrati och grundläggande hyfs, det handlar om. Och inte en statsminister som låtsas som att vi inte finns. Där har vi grundproblemet. Så då hamnar skulden på Socialdemokraterna då? Men det är inte alls grundproblemet. Utan saken är den att i Sverige så har vi en ordning som delvis bygger på skrivna regler, delvis på praxis. Praxis var jätteviktigt för Sverigedemokraterna när praxis sa att de skulle få en andre vice talman för ett tag sedan. Praxis var inte ett dugg viktigt när det handlade om att rösta om budgeten. Och Sverigedemokraterna agerar så att säga som ett parti som lite väljer vilka regler de vill följa. Och det här omogna beteendet är ju det som har så här utlyst den här krisen. Hade inte Sverigedemokraterna fått det röstetal de hade, hade de inte agerat på det här omogna sättet de gjorde, då hade inte Sveriges regering fallit. Det är liksom väldigt enkla fundamenta. Men, ja, kort. Det stämmer inte, för jag menar, det var inte så länge sedan som vi med hjälp av de rödgröna röstade om brytpunkten, och då hade man inga problem att strunta i praxis. Så att Socialdemokraterna i så fall reagerar ju precis likadant. Vad vi har gjort, det är att vi har använt vår demokratiska rättighet och skyldighet, och vi har röstat. Det är precis det man gör i riksdagens kammare. Vi har röstat. Och sen att vi har en regering som är svag och som inte klarar av att fylla ut kostymen, det är regeringens problem, det är inte vårt problem. Okej, jag släpper in Ivar Arpi som är borgerlig skribent. Håller du med om att det här var omoget? Framförallt så tror jag att det är att man för ett år sedan, när Alliansen skulle lägga fram sin budget, så bröt Socialdemokraterna tillsammans med Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna mot praxis.
Så om man hade någon slags gentleman... Så du håller med Richard Jomshoff om att det där var gjort redan innan? Ja, och jag tror att det säger ju även alliansföreträdare att liksom, om praxis var så viktigt så kunde man ha sagt det för ett år sedan. Men jag tror Magdalena Andersson sa då att det är regeringens uppgift att få majoritet för sin budget i riksdagen. Bevingade ord kan man väl säga som nu kommer tillbaka. Fast problemet med de bevingade orden det är att innan det här valet så sa alliansen att det största blocket skulle få regera. Och man släppte också fram Stefan Löfven till statsministerposten. Men fakta är att man inte lät honom regera utan man fällde hans budget. Så att jag kan inte komma till en annan slutsats än att de som tryckte på den knappen, de har också ett ansvar för vilken knapp de tryckte på. Och oavsett vad Magdalena Andersson sa för ett år sedan så är ju så att säga det faktum att vi har en regeringskris, att regeringen har fallit, det är någonting helt nytt. Precis som vi visade här, det var 1958 detta hände senaste gången. Så det går liksom inte att komma tillbaka till enskilda voteringar i enskilda utskott. Utan det fundamentalt nya nu det är att inget av de två blocken vi har kan regera. Och eftersom inget av de blocken som finns där, då måste vi hitta en annan ordning. Och det är ju lite det som det här valet också kommer att handla om. Sakine Madon. Men alltså, självklart måste ju alliansen som har sina väljare bakom sig, de har ju ett ansvar inför sina väljare. Och självklart måste de stå för sin egen politik. Jag tycker man börjar helt i fel ände från vänsterhåll. Jag tycker faktiskt, lustigt nog så är den tidigare vänsterpartiledaren Lars Ohly som har haft rätt i det här. Och även Maria Wetterstrand som tidigare var språkrör för Miljöpartiet. Som säger det självklara, att självklart måste ju alliansen få stå för sin politik. Sen är det ju upp till Stefan Löfven och då borgerligheten att samarbeta om det går. Nu har det visat sig att det verkligen var omöjligt den här vändan. Men det är ju där någonstans man måste lösa det. Man kan ju inte anpassa politiken efter vad Sverigedemokraterna kan tänkas göra eller inte kan tänkas göra. Så jag tycker ni börjar verkligen i fel ände. Man kommer ändå inte ifrån det här faktum att nu har det faktum att borgerligheten röstade som de gjorde i onsdags utlyst en regeringskris. Vi sitter i ett läge där om inte opinionsmätningarna ändrar sig jättemycket så kommer vi ha samma parlamentariska läge efter det här extravalet. Så att vad jag efterfrågar från både alliansen och från Socialdemokraterna nu det är att de innan det här extravalet gör upp om att största block måste få regera. Man måste ha en lösning på det här. Vi ska snart gå vidare och släppa in politiken också med Stig Björn Ljunggren kort då. Bara kort påpeka att det som nu har sagts här visar att jag har helt rätt. Det här handlar inte om politik. Vi har pratat nu sönder programmet och då bara pladdrar om vem ska trycka på vilken knapp. Inte en enda politisk sakfråga nämnts. Nu ska vi se resten av programmet om någon lyckas knö fram en sån. Ja, vi hade Förbifart Stockholm där tidigare. Men hörni, jag tycker tongångarna känns igen om man har lyssnat och sett på debatten under veckan. Jag vet inte om ni håller med mig, men så här har det ju låtit. Från det här valresultatet blev känt och vi såg att vi hade en komplicerad situation så har de fyra borgerliga och Sverigedemokraterna upprepat sitt mantra. Det där är Löfvens ansvar. Att det har blivit så här mycket oreda beror ytterst inte på mig utan på Stefan Löfven. Det är ju inte vårt ansvar. Det är statsministern som har ansvar. Stefan Löfven, det är ansvaret. Ett ansvarslöst agerande. Vi var det enda oppositionspartiet som tog ansvar. Allianspartierna som ju varit tydliga med att de inte tänker ta något ansvar. Jag har hela tiden tagit ansvar och tänker fortsätta att ta ansvar för vårt land. Ja, vem har tagit allra mest ansvar? Jag välkomnar Hanif Bali från Moderaterna och Lars Stjernkvist, Socialdemokraterna. Jag tänker att jag frågar er båda, för det är ju då era partier som är de två största i Sverige. Det är också två partier som hittills vägrar samarbeta med varandra och det är två partier som gärna skyller på varandra. Hur tycker ni det låter de här? Är ni stolta över tongångarna från företrädarna? Alltså när man lyssnar på den här debatten, då tror jag att blir valdebatten sån här, då är jag också väldigt orolig för valdeltagandet. För det handlar om vem som har brutit mot vilka regler, när, då tror jag det går väldigt illa. Det är svårt att få med sig nya väljare ja, där. Ja, det tror jag. Och jag håller inte med Stig Björn. Visst finns det sakliga skillnader, visst finns det politiska motsättningar. Men det som är unikt i svensk politik just nu och som har varit unikt i svensk rikspolitik de senaste 10 åren, det är ju att vi har en oerhört rigid blockpolitik som gör att ytterkantspartier får ett orimligt stort inflytande, men som också gör att nyanserna försvinner. Anders sa att det är en samling i mitten. Ja, möjligtvis i debatten, men sanningen är att efter valen så delar vi upp oss i två stycken oförsonliga block. Det naturliga är ju ett låst läge att man försöker hitta lösningar med de som ligger närmast och att man försöker hitta blocköverskridande lösningar. Okay. Det har vi gjort i svensk politik, det gör vi inte nu. Vad säger du, Hanif Bali, om de här,
det var ditt fel, det var ditt fel. Nej, det var du. Nej, men alltså, det är bara att gå tillbaka till regeringsformen. Vem är det som ska styra riket? Jo, det är regeringen som ska göra det. Stefan Löfven tog på sig på valnatten. Det tog på sig att han ville regera riket. Han gick till talmannen och garanterade att han skulle få igenom sin budget. Och han har misslyckats med det. Det är bara att suck it up och sen gå vidare och hitta en lösning. Men det klarar inte Socialdemokraterna av att göra. Socialdemokraterna börjar peka finger, börjar peka händer, börjar sträcka ut både långfinger och knytnävar åt olika håll. Och det är såklart inte acceptabelt beteende. Man kunde ha bildat om sin regering. Det valde man att inte göra. Istället ska de gå till val. Ska vi gå till nyval med i grund och botten nästan identiska politiska förutsättningar som i riksdagsvalet? Mm. Alltså, jag ska väl erkänna att jag hade verkligen hoppats att det som har hänt de senaste dagarna var på något sätt stormen före lugnet och att det skulle gå att hitta en uppgörelse i riksdagen. Men handen på hjärtat, det är ju inte så att man har känt att du, Hanif och andra har verkligen försökt hitta lösningar, kompromisser. Utan vi har haft ett oerhört låst läge och då finns det ju egentligen bara ett sätt. Och det är att återigen be väljarna om vägledning för att försöka lösa upp det här. Men det finns ett dilemma med det. Och det är klart, risken finns att valrörelsen kommer att låta precis så här. Och att valrörelsen bidrar till en ytterligare polarisering. Okej, men vi frågar den handen på hjärtat. Har ni försökt? Ja. Alltså, till exempel bjöd ju regeringen in med överläggningar om utbildningspolitiken. Vi, alliansen, dök upp, satt oss på det här mötet och bad om ett papper där vi kunde se vad man var redo att kompromissa om. Ingenting fick vi. Vi satt där och käkade massariner. Det var er samarbetsregering. Det är ju såklart inte seriöst sätt att fixa långtgående och blocköverskrivande överenskommelser. Detsamma gäller ju de överenskommelser vi har sedan tidigare. Ta till exempel friskolekommittén. Den bröt ni ju. De överenskommelser vi hade med er har ni brutit. Och de nya som vi har dykt upp på mötena, där har ni inte levererat någon. Ja, nu får Lars Stjernkvist svara. Jag är allergisk på massariner, så i den delen kan jag liksom förstå lite grann vad du säger. Men alltså, det är ändå så att så är det ju, du och jag representerar de två partier som utmanar varandra om att leda en regering. Och det är klart, det inser alla att det är svårt för oss att finna varandra. Ska vi lösa upp den här svåra situationen som vi har fått med ytterkantspartier som får ett orimligt stort inflytande, ja, då måste man försöka hitta lösningar med de partier som ligger närmast. Men du, vad hände med den här mytomspunne förhandlaren Stefan Löfven som lämnade fackföreningsrörelsen, klev in i politiken? Mm. Och egentligen det enda som folk verkligen gav honom cred för var att han kunde förhandla. Ja, fast det är ju så att man måste också som förhandlare vara beredd att ibland också ta till stridsåtgärder, verbala sådana. Så det här är en strejk vi är ute i nu då? Det är konfliktåtgärderna? Nej, strejk är det inte, men det är ett tydligt sätt att markera att det är svårt att komma fram på det vanliga sättet, att man samtalar med varandra och försöker hitta gemensamma lösningar. Och det är ju det som är, alltså man kommer liksom inte ifrån det som är unikt i vår politiska situation just nu, det är att vi har haft en situation där vi har en så pass rigid blockpolitik så att det går inte att prata med enskilda partier och hitta de där lösningarna över blockgränsen, utan när vi pratar med den borgerliga sidan så pratar vi med fyra partier samtidigt. Alla nyanser försvinner, alla möjligheter till kompromisser försvinner. Men alltså, det är ju det som är problemet. Det är ju att Stefan Löfven har vägrat göra detta. Han har pekat på Folkpartiet och Centern och velat bryta upp alliansen. Och de har varit väldigt tydliga. Vi är redo för samtal, men vi gör det tillsammans. Och det har ju Stefan Löfven vägrat. Bara för någon natt sen, då vi skulle på någon timme börja peta i en budget som han hade gjort upp med Jonas Sjöstedt. Att komma med Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet dragandes i armkrok och sträcka ut en hand, det är inte att sträcka ut en hand, det är att sträcka ut ett långfinger till alliansen. Och det är det som Stefan Löfven inte har insett. Så det var Jonas Sjöstedt sa i Expressen idag. Han kallar alliansen tjuriga sexåringar. Ja, men du ser, ska jag samarbeta med den här personen? Det är ju ett ytterlighetsextrem parti som nu har definierat agendan för Socialdemokraterna. Och samtidigt så är det ju lika beklämmande, tror jag också du tycker, att ni nu har vunnit en slags seger med hjälp av röster från ett parti som ni egentligen inte alls vill samarbeta med, som till och med kallar er politik för ansvarslös. Va? Jag såg dig inte gråta tårar när du tillsammans med Sverigedemokraterna bröt upp budgetpraxis och fick igenom era förändringar förra året. Så ta det lugnt med det snacket. Ja, jag är inte här för att liksom tala om att vi har gjort precis allting rätt historiskt för att försöka hitta ett bra samhällsklimat. Däremot säger jag att från och med nu
Om det här extravalet ska leda till att vi löser upp den här väldigt låsta positionen, ja, då måste vi hitta ett samtalsklimat där vi faktiskt hittar lösningar. Ja. Och då måste vi också uppträda som enskilda partier, för annars kommer inte det att funka. Så vi måste bryta upp alliansen. Så vi måste bryta upp alliansen så att Socialdemokraterna på samma sätt. Men det finns ju de som tycker att man ska bryta upp alliansen så mycket. Det känns lite osannolikt just här och nu, men att ni två skulle kunna bilda regering, sa ju Bengt Westerberg och Viggo Kavli, eller hur? Alltså Förbifart Stockholm, ni håller med om det. Mer kärnkraft, ni håller med om det. Vapenexport, ni håller med om det. Vapenfabrik i Saudiarabien. Till och med det är ni överens om. Alla viktiga sakfrågor tycker Moderaterna och Socialdemokraterna ungefär samma sak. Men precis som att LO och facket och Svenskt Näringsliv idag har ett jättefint samarbete. Det är möjligtvis de här när de bygger den där sitt Laval. Annars är ju facket och näringslivet överens i alla viktiga frågor. Varför kan inte ni två göra upp? Lägg ner. Alltså, ni får dela kanske av vakten, kanske statsminister halva tiden var, så blir alla nöjda. Det logiska i all politik och i alla förhandlingar det är att man börjar pröva i första hand att komma överens med dem som ligger närmast. Och där är det ju men tänk om det är de ni ligger närmast. Ligger ni ju nära varandra. Inte när det gäller skatter, inte när det gäller synen på vinster i välfärden. Det är små Nej, det är inte små. Ser du lika stort avstånd eller? Delvis så har du en poäng i att vi har stora skillnader i till exempel synen på skatter, synen på bidrag, synen på om det ska löna sig att arbeta, på A-kassan. Det är ganska stora centraler. Det är de sakerna som kostar i budgeten också. Men det är klart att för långtgående spelregler så är vi ju ganska överens. Vi är ju de partierna som inte har uppträtt som särintressen utan har haft ganska långtgående överenskommelser. När det gäller till exempel med friskoleuppgörelsen som ni har brytit upp på. Och alla de här överenskommelserna vi historiskt har haft. Hörrni, Dana, nu, vad tänker du när du hör dem? Det jag tänker när jag hör dem är att de verkar inte inse att det största gemensamma intresse de har just nu är att inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Och det är det hela det här valet än en gång kommer handla om just Sverigedemokraterna. Ni slänger 90% av all media, all uppmärksamhet i knät på de här. Och istället för att samlas kring det här gemensamma intresset så står ni och bråkar om du gjorde det här 98 och du gjorde det här 57 och du. Ingen bryr sig. Jag bryr mig inte. Mina kids bryr sig inte. Mina kompisar bryr sig inte. Vi bryr oss om att ni ska ta ansvar för svenska folket och inte bara era egna väljare. Ni är riksdagsledamöter. Ni har ansvar för hela Sverige. Men det som gör att det blir på det här viset, det är ju att vi på det här väldigt konstlade sättet har delat upp oss i två rigida block. Som ju gör att ytterkantspartiet, Vänsterpartiet får ett orimligt stort inflytande på vänsterkanten. Därför att vänstersidan blir beroende av ett parti som jag också tycker är ett ytterkantsparti på vänstersidan. Och på samma sätt så får Sverigedemokraterna, inte av egen kraft utan vår oförmåga, att faktiskt hitta de gemensamma lösningarna i mitten. Jag undrar, man måste nog, tror jag, leva i en annan dimension om man tror att om alla svenska partier merger ihop sig och blir en och låter Sverigedemokraterna vara den enda oppositionen, då kommer Sverigedemokraterna att vinna på det, tror jag. Det är bra att det finns skillnader i svensk politik. Många vill in och många ska få gå in, så jag ber er om ni är snälla och går och sätter er där igen. Jag fick en applåd, trots allt. Jag vänder mig till dig, Susanne Osten. Du kommer ju från kulturens värld och inte alls det här politiska. Ja, det gör jag. Och jag vill protestera mot det här löjliga användandet av sexåringar, sandlåda och alla bilder av att just barn är så barnsliga och så. Vi ska inte använda det. Barn löser sina konflikter. De vill leka. De vill komma framåt. Så de har ingenting med den här diskussionen att göra. Och likadant med clown och teater tycker jag inte heller om att ni drar in. På teatern skulle det här vara... Det är ju din profession, helt enkelt. Både så barn och clown. På teatern skulle det här vara en mycket bättre pjäs. Jag ser hela väljargruppen, alltså vi 87% som inte röstade på SD då. Jag ser oss som att vi vill ha mening, vi vill ha ärlighet, vi vill ha raka budskap, uttala om riktiga saker. Och jag är ett flyktingbarn. Min pappa var en flykting som kom till Sverige. Han har upplevt nazismen in på skinnet. Han har flytt nazismen. Han kom in papperslös i Sverige. Tog sig in utan några såna här möjligheter. Sattes väl på skogsarbete bättre än ingenting, skulle jag vilja säga. Så att min ingång är helt och hållet att jag anser att SD är ett farligt neofascistiskt parti och att vi spelar dem i händerna genom en kraftlös. Jag är så besviken på de rikspolitiker som inte kan... En av deras rikspolitiker sitter ju precis här. Ja, den människan skulle kunna ta i hand, det är inte det. Utan det är den politiken som är hatisk och som har en enda fråga. Hade de inte haft en enda fråga på programmet, då hade de sagt så här: åh,
de sänker pensionerna. Bra för våra pensionärer. Ja, den där kritiken har ni ju fått, ja, faktiskt, Richard Jomshoff. Så svara gärna på den då. Att göra... Du menar förutom anklagelser om allt annat? Du får svara på alla anklagelser om du vill. Nej, men... alltså det är klart att det är överdrifter. Jag menar, har man inte mer att ta till så blir det ofta en sortens maktord och översitteri. Nej, fascism. Så det är ju rent trams. Ja, men, fascism, snälla, det är bara läsa vårt program, läsa vad vi säger, och läsa vår budget. Vi är ett många gånger betydligt mer demokratiskt parti än de andra. Vi har, som jag sa tidigare, utgångsläget för oss är att prata med alla partier i Sveriges riksdag. Samtala med alla. Är vi inte överens? Nej, då är vi inte överens. Finns det sakfrågor där vi kan komma överens? Till och med Vänsterpartiet kan sätta mig och resonera med. Är vi överens i en sakfråga? Ja, men vad bra, då är vi överens i en sakfråga. För mig är det demokrati. Allt annat, det är bara översitteri när man sitter på en piedestal och pekar finger åt, i det här fallet, mer än 800 000 väljare. Som ja, det är klart att det är översitteri. Och det är det man tar till när man inte har några riktiga argument, och det är beklagligt. Argumenten är människosynen, det är värdet. Om man har hat och attackerande och destruktivitet som politik, och det har vi sett nu, så får man se hur det är så. Och upprepningen att varje gång en regering kommer att ha en budget som innefattar en ökad invandring, så kommer vi stoppa den. Ni har själva gjort det. Men det är det här att göra invandringsfrågan till då en fråga som straffar ut allt. Ja, men det är en väldigt viktig och central fråga. För att sanningen är att tittar vi på Sverige jämfört med våra grannländer, Jimmy Åkesson har flera gånger fört fram att målet är att minstande minska svensk invandring med 90%. Det vill säga samma nivå som Danmark har ungefär, som Finland har. Alltså grannländer till oss som idag till och med kritiserar Finland, Danmark, demokratiska grannländer som kritiserar Sverige. Om och om igen. Okej. Ja, men hur tänker du kring de som har röstat då, Susanne Osten? Det är ju 13% av väljarna. Det finns en ny undersökning som visar att SD-väljarna inte alls är missnöjesväljare, utan de har en misstro mot minoriteter som huvud. Okej, vi frågar några av dem. Niklas till exempel. Nej, det stämmer inte alls det. Jag känner inte igen det alls. Jag är gammal sosse bland annat. De flesta av oss kommer ju från Socialdemokraterna eller Moderaterna. Men vi har bytt parti och bara för det blir vi hemska människor. Det handlar om en samhällsutveckling. Det är den politiken som är hemskt. Nej, politiken är inte hemskt. Det är din politik som är hemskt. Nej, den är inte hemskt. Jag skiljer på din människa och din politik. Ja, men politiken är inte hemsk. Vem vill vi skada? Vi vill skydda folk. Den är hatisk. Vi har inte resurser att hjälpa hela världen. I så fall skulle vi omprioritera och försöka förbättra världen istället för att försämra Sverige som vi gör nu. Det är helt fel prioriterat. Ja, men ekonomiskt sett då, alltså, vi ser ju allting här sitter som... Halva befolkningen här är ju från andra länder från början. Du, jag, vi är andra. Nu är det många som vill opponera sig mot Sverigedemokraterna. Man säga detta? Jag tänker så här att vi ska stanna upp lite grann. Vi ska stanna lite vid det som var startskottet för den här akuta politiska krisen. Och det var ju då, det hade varit spekulationer innan, absolut. Men när den vikarierande partiledaren för Sverigedemokraterna, Mattias Karlsson, fällde det här uttalandet, då var krisen ett faktum. Sverigedemokraterna kommer från och med idag att arbeta för att försöka fälla varje regering och varje budgetproposition som ger stöd för ökad invandring utifrån dagens nivåer och som ger Miljöpartiet ett avgörande inflytande över migrationspolitiken. Just det, Walter Mutt, där pekas ditt parti ut specifikt. Är det i själva verket ni som har ställt till den här röran i svensk politik? Vi har naturligtvis väldigt olika utgångspunkter. Medan Sverigedemokraterna ser invandring som en kostnad, så ser vi det som en framtidsinvestering. I ett skede då andelen som går i pension i svensk befolkning blir större, så får vi också ett inflöde av människor i arbetsför ålder. All nationalekonomisk forskning visar att det långsiktigt gynnar länder. Sverige och Tyskland är de länder i EU som har tagit emot flest immigranter, och vi har också starkast ekonomi och lägre faktiskt arbetslöshet än EU-snittet. Så att det men det här att vara en sakgranskning, det här att vara det röda skynket för Sverigedemokraterna, hur trivs du i den rollen? Ja, det är väl en hederstitel. Det är en hederstitel, okej. Okay. Varför är just Miljöpartiet? Jag vill bara säga en sak, att Sverigedemokraterna är kanske det parti som har störst andel medlemmar med invandrarbakgrund. För det första, Det är det många av oss som har människor som har kommit hit under 50-60-talen som arbetskraftsinvandrare. Och den sortens invandring kan man inte jämföra med den invandring vi har idag. Det är en självklart, om vi har Migrationsverket har en prognos som säger att vi kommer att ta emot mer än 100 000 människor. Till det kom, alltså på ett år.
Till det kommer ungefär lika många anhöriginvandrare. Man talar om att det kan pågå i flera år. Och då har vi en situation där det finns ingenstans att bo för människorna som kommer. Det finns inga arbeten att gå till. Vi har inga skolor som klarar av att ta hand om det här, för det finns inte lärare. Men vänta, det finns inte vårdplatser. Jag vill höra innan, för det här talet har vi ju hört så att säga. Jag vill bara höra, varför är just Miljöpartiet ett sånt big no-no för er? Varför kan man inte ta i dem alls? Miljöpartiet är ett extremistparti. Behandlar inte ni dem likadant som ni säger nu då, att andra behandlar er? Förlåt, jag har glömt ditt namn, men... Jag delar den uppfattningen att jag är helt övertygad om att hade Socialdemokraterna, hade Stefan Löfven avgått och man hade återbildat regeringen utan Miljöpartiet, så är jag nästan ganska säker på att vi hade kunnat tänka oss att släppa igenom en sån budget. Alltså, så är men får det. Jag bara fråga, gör inte ni Miljöpartiet till samma liksom isolerade ö då, som ni själva beskyller andra för att göra er till? Det är Miljöpartiet som primärt ligger bakom den väldigt, väldigt extrema invandringspolitik vi ser idag. De för både Alliansen och Socialdemokraterna framför sig och försöker med sina knappt 7% påverka svensk invandringspolitik i ett totalt fel riktning som är direkt destruktiv för Sverige. En generös asylpolitik förutsätter en fungerande integrationspolitik. Och det är riktigt. Det behöver vi i Sverige idag. Så långt kan jag till och med hålla med SD. Men när vi då lägger konkreta förslag i vår budget som riktade statliga bidrag till skolor med nyanlända elever och så vidare, ja, den budgeten röstar Sverigedemokraterna ner. Ja, du var ju inne i början här. Ja, jag skulle vilja säga så här att i den här debatten så sa också Sverigedemokraterna så här att det här valet, extra valet, det är inget val. Det är en folkomröstning om invandrare som kommer hit eller inte. Så vad jag uppfattar... Jag såg ett sånt tweet från Linus Bylund. Man har inget partiprogram, utan man har bara en fråga, en folkomröstningsfråga. Det är vad Sverigedemokraterna säger. De har en fråga, och det är den frågan. Och det har de tydligt sagt i riksdagen. Jag tänker att Veikko, ser du det som ett enfrågeparti som du röstar på? Hade de övriga sjuklöven, som vi kallar det för, hade de brutit muren till Sverigedemokraterna och pratat med dem, så tror jag att vi har löst alla problem. Men man kan inte ha en statsminister som Löfven exempelvis, för han styr ju inte Sverige. Han styr ju Sverige som en fackförening. Han är fortfarande kvar på den låga nivån som fackföreningsordförande. Och det passar inte. Och vad SD gör, det är som Rickard säger här, det är absolut inget fel. Vi är inga hatiska, vi är inga rasister. Vi är inga nazister heller. Men jag är själv invandrarbakgrund sedan lång tid tillbaka. Eftersom ni flera gånger liksom anknyter till socialdemokratin, så är det någonting som definitivt inte kan förknippas med mitt parti, så är det att man gör utsatta människor till syndabockar för de ekonomiska problem vi har. Får vi en sån här valrörelse, då räds jag återigen den här valrörelsen. Jag hoppas verkligen att den handlar om de verkliga orsakerna till att människor har det svårt i vårt land. Nämligen att vi har stora orättvisor, att det är allt för många människor som inte har den utbildning som krävs för att komma in på arbetsmarknaden. Det är det som är de viktiga relevanta frågorna i den här valrörelsen. Och kan vi prata om de frågorna och också hitta politiska lösningar på de frågorna, ja, då kommer Sverigedemokraterna och deras bild av vad som är problemet att vara en ganska marginell. Du vet, det blir en folkomröstning om invandring det här extra valet. Alltså jag hoppas att det verkligen inte blir det. Men mitt problem med Sverigedemokraterna är att udden riktas fel. Man pratar om samhällsproblem som faktiskt finns, som upplevs uppenbarligen av väldigt många väljare. Men man riktar udden mot, är det inte muslimer så är det de tiggande romerna och så vidare. Så det är mitt stora problem med det partiet. Men jag hoppas verkligen att det här inte är så som det kommer låta nu framöver fram till valet. Utan att de andra partierna och blocken liksom tar tag i, det är väldigt intressanta och spännande frågor egentligen. Invandring, integration och sådär. Att man inte låter SD kidnappa den typen av frågor. Och jag upplever ju även som skribent att så fort jag skriver liksom om hederskultur eller om islamism och så vidare, så kommer det debattörer som anklagar mig för att gå liksom SDs ärenden. För mig blir det så himla bizarrt. Så att vi har ett problem med den här typen av debatter också. Och det hoppas jag verkligen att alltså, de övriga blocken, övriga partier, debattörer och så, ha lite självförtroende. Ge inte bort den typen av frågor till SD. En annan debattör då? Ivar Arpi? Ja, nej, men det som Sakine Madon tar upp här är ett väldigt stort problem. Och det hörde vi också Susanne Osten som genast började använda fascist, rasist. Och det blir liksom... Är det fel?
Jag anser att fascistanklagelsen är fel. Och att man, ibland säger man att SD är ett odemokratiskt parti. Det stämmer inte heller. Men framförallt så är det så att vi har ett stort parti med 13% av väljarna. Som vi i princip som ingen vet hur man ska se på. Så vi säger att de är nästan är som orcher som vi kan inte samarbeta med dem. Alltså det här är en kategori människor som vi måste nästan slå ihjäl. Alltså för att vi kan inte prata med dem. Och så fort de säger någonting. Det här upplever jag också som debattör att det kan handla om vilken fråga som helst. Man säger någonting och så säger får man mail från läsare som säger men det där säger SD också. Mm. Ja okej, okay. Om SD gillar glass också liksom, då kanske vi ska sluta. Det blir nästan blir på en absurd nivå i svensk politik. Det blir väldigt, väldigt... Och så har man då liksom debattörer som Susanne Osten här som säger börjar slänga ut sig fascist och sådär. Men vänta lite bara. Det blir nästan som en terapeut. Det finns ett YouTube... för de människorna att få säga de här orden. För då blir man god. Jag var inte klar. Nej, det var inte mitt fel. Jag fick ordet. Jo, jag säger att det finns ett YouTube-klipp med Jimmy Åkesson där han blev ganska bra strippad av en engelsk journalist. Han blev bara konfronterad med vad delar av hans egna medlemmar har sagt om andra människor. Och han blev ganska snabbt avklädd. Man konfronterar helt enkelt SD med sina egna utsagor. Och vad jag säger är att... Jag tror att vi är väldigt naiva i Sverige. Vi vill inte känna till den historien om fascism och nazism. Och vi vill gärna tro på gott uppsåt. Och därför har vi kommit till det här dödläget. Där jag kräver en slags medborgerlig samling hos alla goda krafter. Att verkligen titta på de sönderslitande stora frågorna. Orättvisorna i Sverige. Ja, nu är det många Sverige. Som viftar. Han är det är orättvisor i Sverige. Det är ökande klassklyftor. Ja, alltså vi pratar regeringskris och vi landar i invandring och Sverigedemokraterna. Det här är ju precis vad vi var som vad delvis så jag tror Sverigedemokraterna vill, men delvis också vad som vore katastrof om det här nyvalet handlar om. Det vi måste prata är om jobb, tillväxt, hur vi får skolan att bli bättre. Och nu blir det ju jättebra, för nu har vi två tydliga budgetalternativ mot varandra. Förut var det ju Alliansens budgetalternativ mot något svävande moln. Vi kommer få två tydliga block i svensk politik. Svenska folket kommer få välja. Stefan Ljunggren. Alltså, den här diskussionen handlar nu om att 87% av riksdagen har problem med 13%. När jag gick i småskolan fick vi lära oss att 87% är mer än 13. Mm. Om vi nu har ett extra val och 87% blir, ska vi säga, efter den här debatten så blir de säkert större. De blir 89%. De kommer fortfarande ha problem med 11% om de inte börjar resonera sinsemellan. Och det måste börja resonera. Och kom ihåg, det finns också en intressant nyansskillning. När Richard Jomshof börjar prata här så säger han det enda vi kräver är att ni behandlar oss som jämlikar. Ni respekterar oss. Vad händer då? Och alla kastas över dem och så tvingas han på att diskutera invandringsfrågan. Det han vill diskutera var respektfrågan och han får invandringsfrågan. Och man gör det här till en diskussion precis som de ville ha. Alltså, jag tycker det är en fullkomligt barock beskrivning. Alltså, orsaken till att de andra partierna inte vill samarbeta med Sverigedemokraterna det är, precis som Susanne Osten säger, det är ett rasistiskt parti. De har en politik som de andra partierna inte vill ha. Man behöver inte samarbeta med 13% bara för att de finns. Man har rätt att föra sin egen politik. Och det finns något fullkomligt bizarr idé här om att bara för att man har 13% i riksdagen så ska så att säga, alla andra anpassa sig efter detta. Vart och ett av partierna har rätt att göra egna bedömningar. Och då är det så. Sverigedemokraterna har sina rötter i nazismen. Det är ett parti som har en rasistisk ideologi. Deras företrädare uttalar sig hela tiden om rasistiska frågor, olika saker i media. Och då är liksom problemet, ska de andra partierna anpassa sig efter detta? Ska man se det här som ett parti som är normalt och som andra partier? Vi hörde de här forskarna förut, den här forskarrapporten som visade att Sverigedemokraternas väljare har rasistiska värderingar, främlingsfientliga värderingar. Den forskaren blev hotad idag. Alltså det här är inget normalt parti. Och då är det så att de andra partierna har så att säga rätt att säga att de inte vill... Nu har vi kretsat så mycket kring eran politik och vad andra tycker om detta. Jag vill återvända till själva nyvalet. Jag tänker att jag vänder mig till dig, Viggo. Inte direkt sakfråga nu till att börja med, men eftersom varumärken och PR-strategier och så är din... Om vi tänker på vem ska kunna bli en stark statsministerkandidat. Alltså, ser du någon sån framför dig?
Nej, det gör jag inte. Jag tycker att Löfven, jag tycker en fotbollsmatch är 90 minuter och jag tycker en mandatperiod är 4 år. Jag tycker att man ska försöka spela så länge som möjligt. Och tycker man inte att det funkar som Löfven säger, då ska man kräva att bli utbytt och ska man ta in någon annan istället. Löfven, han har inte den här erfarenheten och kompetensen att leda landet. Han tror att det är ett sagt fackligt samarbete och då är alla överens. Men här är inte överens utan politik. Så Löfven har du, om vi tittar lite, vi har, de här tre brukar man ju prata om och mittenkandidaten har du redan Politik är särintressernas kamp mot varandra. Det är liksom olika små saker och när det blir mer pengar i Skåne så blir det mindre pengar i Stockholm och vice versa. Och då måste man våga ta konflikter på ett annat sätt än vad Löfven har gjort. Och tyvärr tycker jag inte heller att Anna Kinberg Batra, vi vet ju ingenting om vad hon tycker och tänker överhuvudtaget. Hon har egentligen bara sagt en enda sak som vi vet om och sen har hon sprungit efter Reinfeldt. Men vilken potentiell moderatledare vet vi mer om? Jag skulle ju hoppas att Anders Borg, man skulle kalla in honom istället och så skulle man ta bort honom och ta in Damberg istället. Och Annie Lööf, hon har ju bevisat nu att hon klarar hur mycket skit som helst, så hon är lämplig att vara kvar. Så du landade där? På den, av de här tre så är hon den starkaste kandidaten. Hon är den som vi vet mest om. Så man vill ju gärna veta lite om dem innan. Och jag tycker så här också att man ska ha en kronprins som ska ha suttit ganska nära makten. Inte någon som man hittar i någon låda i riksdagen. Har du någon favorit av de här? Mm. Utom, ja, du röstar ju socialdemokratiskt, Stig Björn. Ja, men vem har sagt det? Hur vet du det? Vet ni allt här? Det handlar inte om det. Om Viggo hade haft rätt så skulle han bort. Men Viggo har ju fel. Han sätter ju allting på ett kort här. Alltså i mars så är det hans öde och socialdemokratin och kanske med Sveriges öde liksom på väljarbordet. Så det här är ju en rätt fräck grej. Det är Schutzpa kallas det han har gjort, va? Och han har lurat skjortan av alliansen. De som är så dugliga, han lurar ju dem på några timmar där när han istället för att låta sig avsättas och låta dem bilda regering så utlyser han nyval. Och de säger, ja men det ska vi ha. Så han är den som har visat, och vad säger Sakine? Har du någon... Någon starkare kandidat av de här tre? Ja, eller någon helt annan? Nej, men då återstår ju att se med Anna Kinberg Batra. Hon verkar ju följa, alltså Fredrik, hon verkar ju gå i Fredrik Reinfeldts spår helt enkelt. Sen, ja, man undrar ju liksom, jag menar i det här läget så är ju alla jätteallvarliga och stela och sådär. Så man hoppas väl på någon lite värme som kanske kan dyka upp där från hennes sida. Men sen visst, Annie Lööf, jag håller med, hon har verkligen lite medvind nu. Och har ju verkligen imponerat på jättemånga. Och Stefan Löfven, ja, jag hoppas väl att det går lite bättre här framöver ändå. För att det är klart, alltså, jag menar, tycka vad man vill och oavsett var man står politiskt så är ju det här rätt så kaosartat. De opinionsmätningar som gjordes innan allt det här hände visar ju på att mandatfördelningen skulle bli ungefär som idag. Men jag tänker, visst, röstar du på Fi, var det så eller? Ja. För hur resonerar en FI-väljare nu? Det var ju ett parti som inte kom in i riksdagen. Kommer du lägga din röst på någon annan, ett säkrare kort nu? Nej, alltså... Jag satt och räknade på det igår faktiskt. Vi skulle ju inte få 50% i vänsterblocket om FI kommer upp i 4. Men däremot så ligger vi ju på runt 47. Alltså det enklaste sättet att få mer mandat till vänstersidan är ju att rösta in Feministiskt initiativ. Okej, så du hoppas att fler ska göra det. Så du kommer fortsätta riska din röst då, så att säga, på Feministiskt initiativ? Ja, alltså min röst är inte en risk. Jag kan inte rösta på något annat än det som det parti som för min politik. Fler väljare, om vi säger Miljöpartiet, va? Ja. Alva, vad känner du inför extravalet? Ditt parti har ju också målats ut som att ställa till det här. Ja, vi har blivit anklagade för att vi bedriver extrem invandringspolitik. Men vi ser det som att man bestämmer inte vart man föds. Men vi ser det som en mänsklig rättighet att alla ska få bestämma vart man vill leva och bo. Och ifall det anses som extremt så får det stå för Sverigedemokraterna. Så vem vill du ha som statsminister i den 22 mars? Får vi se hur valresultatet blir. Men jag står ju bakom den regeringen som är idag och hoppas att de ska få majoritet i nästa val. Okej. Hörrni, stort tack för att ni var med i debatten. Vi går vidare, eller världen går vidare och vi ses nästa vecka. Tack så hemskt mycket. Tack.